Ja, nej men vi kan höra sen här. Jag trodde den där plankan skulle sjunka. Och så nästa knäppskalle. Ja, ser du vad tokiga de är där, ja. Vill ni ha pinnen eller? Vi borde bli fan för mera. Vad gör de det och vad håller de på med? Vi borde hålla i den. Hur ska ni komma upp då om ni tar med er de där plankorna? Okej. Vad gör de? Ja.